Tycker du om hästar? Mm, jag har väldigt mycket respekt för hästar. Mm. Vackra djur. Jag red lite när jag var liten. Asså? Tjena. Hej! Hej! Måns, Anders, trevligt. Tjena, trevligt. Alexander. Anders. Trevligt. Hur länge har du varit jockey? Sen 95, så det är många år nu. Det är många år. Och hur bestämde du dig för det? Jag var för liten för de flesta andra sporter helt enkelt, och så snubblade jag på det här och blev tillfrågad helt enkelt innan jag hade aldrig ridit om jag ville bli jockey för att jag var liten. Okay. För är det ett krav att man ska vara liten? Handlar det om vikt eller handlar det om liksom... Det är ju vikten. Jag har ju kollegor som kanske inte är lika långt som dig, men i alla fall en bit över 1,70 och då får de ju vara ännu smalare än vad jag är, för det är ju vikten som räknas självklart. Right. Mm. Men vikten då, den är rätt så viktig i galopp? Ja, absolut. Det är uppbyggt på ett handikappsystem, hästarna. Lite som golf, tvärtom, så de bästa hästarna ska ha mest vikt och de sämsta har minst vikt. Alltså, så spelarna ska försöka hitta vem som ska vinna av dem. All right. Vad skulle du säga en ideell jockeyvikt? Här i Europa så är det väl att man ska kunna rida i alla fall 55 tycker jag, 55-56 som max, med kläder och sadel och allting. 56? Jag rider 54 som max. Det är inte många burgare för dig. Nej, inte samma dag som löper i alla fall. Det var ju inte jättelångt ifrån. Jag skulle ju kunna testa lite då nästa. Ja, är det så? Vad väger du? 65. Men jag skulle kunna jobba med neråt ganska snabbt tror jag där. Gör ni alltså, som boxar och sånt att man deffar lite samma dag och dagen innan? Absolut. Jag är ganska lycklig lottad så jag behöver inte banta så mycket. Men jag har ju kollegor som sitter och tar 2-3 kilo i bastun innan varje tävlingsdag. Är det någon invägning? Det är invägning 40 minuter innan loppet och 5 minuter efter. Och då måste det vara samma. Om jag kommer in för lätt efter loppet, då kan jag bli diskad. Kommer jag in för tung så får jag bara böter, men... Så du får inte svettas allt för mycket under Nej, loppet? Nej, det gäller om jag har som sommardag i 8-10 löp kanske. Då gäller det hela tiden att ha koll på vikten och dricka och äta en banan och så hela tiden håller nivån. Ett kilo gör så mycket på ett lopp liksom? Rent matematiskt så är ett kilo på en engelsk mil en längd är 3 meter. Okay. Så det är 3 meter per kilo då. Så det är klart att det blir ganska mycket. Ja. Du, Pia, vad är det för glasögon på dig? De ser lite sådär... Det är för att skydda mina ögon när vi ridlöp då. Normala dagar när vi rider på sanden så måste man ha 3-4 par för man får skit i ansiktet och byta glasögon. Okay. När vi är på gräset som vi gjorde idag så kommer inte lika mycket kickback, så då kanske man klarar sig med 1 eller 2 par. Får jag prova? Ja, absolut. Ja, just det. De är jäkla... De borde du ha. Men jag, normalt sett, de var rätt snygga faktiskt. De gillar jag. Mm. Men det som hänger där, det ser ut som en susp. Ja, då är du kaxig om du tycker det är en susp. Det är ju en sadel, ser du väl? Ja, men det här kan inte vara en sadel. Det här är ju... Alltså jag får inte in det här tycker jag är härligt när det står PA på sadeln. Ja, men det är klart. Jag måste göra reklam för mig själv. Ja, det är klart. Nej, men det är den här jag har när jag rider 54 eller när jag rider till lägsta vikten. Den väger väl kanske 350 gram med jord och allting. Den här sitter, det är bara den här som sitter runt hästen? Ja, och jord då, självklart. Ja. Ja. Ja, det är inte... Och vi sitter ju inte i den. Vi har ju fötterna i byglarna. Klart vi sitter när vi skrittar och så här. Men så fort vi rider fort så står vi upp som ni såg där nere. Ja. Så då är det egentligen bara till för att fästa byglarna i någonting. Mm. Hur ofta måste de här hästarna ut och rastas? De tränar ju 6 eller 7 dagar i veckan, som vilken idrottsman som helst. Mm. Det är på olika längder, olika farter. Mm. Så det är idrottsmän på toppnivå. Mm. Ja, verkligen.